Vad gör du? Jag ska gå upp. Mamma. Du pratar. Jag kan inte nu. Inte nu. Jag har sån migrän. Men mamma. Jag kan inte. Jag måste gå och lägga mig. Vem är det? Det är bara jag. Björn. Vänta ett tag. Vad? Jag ville bara se hur du har det. Tack. Det är bra. Sover pojken? Ja. Så fint. Ska vi vara lite tysta? Allt ordnar sig till det bästa då. Ja. Det är mycket bra. Det är vacker, Pirjo. Det är väldigt vackert.